Jag kommer fortfarande ihåg glädjen jag kände när jag öppnade min första prenumeration på en riktig trädgårdstidning och såg en bild från en annan odlares vardagsrum så här på vinterkanten någonstans. Och så kände jag en sån enorm samhörighet och lättnad över att inte vara ensam i liksom ett fullständigt belamrat vardagsrum där det stod Ja men du vet, krukor och små kärl och belysningar och små blad som knappt syntes och så mitt ibland allt det här så trippar det omkring en helglad odlare. Mm, underbart. <laughs> ja men det var så sån lättnad att se den där bilden och, och känna liksom att det är inte bara jag, vi är flera som har det precis så här inomhus vid den här tiden på året. Oj, oh yeah. alltså, men den här känslan som du fick av den här tidningen Känner du så när du kommer hem till andra odlare nu för tiden också? För det är ju jag. Oh, Gud, jag dör av glädje! Och det är alltid det första jag säger. Åh, oh, vad skönt att komma hem och få snubbla på dina pumpor. Ja, men visst är det härligt? För då helt plötsligt så åker det där dåliga samvetet helt bort. Liksom, om man känner att, oj, de här skulle jag kunna bjuda hem på en fika utan att ens behöva städa. Sju timmar innan. Helt rätt. Men du, hur, hur mm. har du det då? Vi har precis passerat årsskiftet, det är för många ett startskott. Och om du bara skulle ge en liten så här ögonblicksbild av hur det ser ut runt omkring dig, vardagsrummet, köket eller var du nu är någonstans. Låt höra. Ja, jo, alltså jag har försökt disciplinera mig. Precis som jag har försökt alla år så här jordsäcken den åker ner i källan men det är ju så smidigt att ha den här i köket vid köksbordet så där står det alltid en planteringsjordsäck och en liten säck med såjord. Sen har vi fortfarande vinägrarna igång. Nu är det ju vinägermammorna som håller på att pumpar upp och ner de här vad ska man ska säga, drycken. Och framåt slutet av januari, början av februari så kommer vinägern vara klar. Så de står här och vittnar om skörden från 2016 under hösten. Sen såklart är det väl lite lampor på. Det är Kilin som står på en köksskänk och eh, lyser så hemtrevligt och det är dags att plantera om för första gången alldeles strax. Och sen har vi fortfarande några av de här Kroshka pumporna och nakenfröpumporna som ligger i bokhyllan och, och lite majs som vi inte har tröskat och mängder med fröpåsar och skördade frön. Ja. Är det likadant hos dig kanske? Jag har ju fått begränsa mig lite grann i takt med att barnen har blivit fler inomhus. Så att just nu så är det... Vi har ju fortfarande väldigt mycket skörd som, som ligger och dräller mycket. I sovrummet så har vi... Det är nog fortfarande 15 nakenfröpumpor som ligger så där. För jag tycker också att det är väldigt trevligt att kunna se de här grejerna. Min man kanske inte riktigt mm. tycker att det är lika trevligt. Men, men jag blir glad av att se dem. Mm. Sen har jag... Vi, vi sover på verandan, kan man säga. Eh, så vi har ett, so ett sovrum med väldigt mycket fönster på baksidan av huset. Och De fönstren är ju otroligt trevliga att odla i, vid den här tiden på året. Så att där brukar jag ha en hel del sodder. Och Då sätter jag upp dem i en gammal lagerhylla som jag har monterat ljus i, du vet, under hyllplanen. Mm. Så där smidigt så att man får plats med väldigt mycket på ganska liten yta. Är det där lagom svalt i det där rummet också så att det inte ja. är tokvarmt? Ja, det är det. Och, alltså, överlag så har ju vi ganska svalt inomhus om man jämför med lägenhetstemperatur. Så att det brukar snitta kanske i sovrummen ja, men någonstans så här vintertid mellan 16 och 18 grader kanske. Det är helt perfekt. Så det, det är, precis, det är helt perfekt. Ja. Och Sen har jag ett fönster som ligger väldigt strategiskt placerat i liksom vår grovantré på baksidan. Som är kombinerat tvättstuga och entré. Och då är det precis när jag står och byter blöja på Lilleman så har jag precis liksom min lilla inomhusodling i ryggen. Mm. Så det är väldigt lätt då att vända mig om och bara titta lite grann på alla de här gröna bladen som, som tittar fram där. Och då blir jag alltid väldigt glad. Och det fönstret är ju helt fullsmäckat liksom med växter. Egentligen från... ja Det är ju innan årsskiftet egentligen. För jag smygstartar ju lite tidigare varje, varje år. Eller lite senare varje år. Du, alltså, du, du flyttar alltid fram gränser lite? Ja, men man vill ju gärna testa gränserna lite grann och se, se vad som funkar. Ja, men det där funkar förra året. och vill jag se om det funkar lite tidigare i år och så. Men du, nu har vi ju precis passerat årsskiftet. Och för mig är ju det det är ju lite av en startpunkt kan man säga för utomhusodling eller det som jag förodlar till utomhusodlingen. Har du någon sådan, något startdatum när du sätter igång så att säga? Ja det har jag väl egentligen. Men jag följer ju väldigt mycket temperaturen. och Först har jag mitt startdatum den, den 8 december när jag sår alla kyl starka av det starka släktet. Det, det är mitt första liksom startdatum. Varför är det 8 december? just? Hur har du kommit fram till äh, det? Ja, därför att jag äh, känner att jag har en inneboende lathet som jag vill utmana. Och, och då tycker jag det är viktigt att äh, hålla liksom ett visst datum från år till år för att visa att jag har karaktär nog äh, att kunna göra det. Men sen efter årsskiftet, jag har ju mera nu jag experimenterar väldigt mycket med vintersodder att så saker och ting direkt ut i kallväxthuset och slänga snö på det. Och, och där styr jag ju efter um, årstiden att det måste vara en jämn kyla. Det får liksom inte hoppa upp och ner i temperatur för då kan ju de här fröna börja gro i februari om det är en lång värmeperiod för att sedan frysa ihjäl om det kommer kyla. Så oftast är det där i slutet av februari som jag törs här i, i Mälardalen, odlingszon 2, ställa ut vintersodderna. Och dessförinnan så är det ju de här sakerna som aubergine till exempel som jag sår i februari och rotselleri som jag sår i januari och plantera om de här kilona. Så, så årsskiftet är ju på något sätt en signal. Och så kommer ju det här ljuset. Jag vet inte hur du ser på det men jag tycker det blir så här magiskt varje år. Rätt som det är utan förvarning så kommer det en dag med sånt där skarpt ljus. man fattar att nu är det inte långt kvar. Men jag tänkte på, du sår ju också väldigt mycket när det är kallt. Men jag tror att du sår mer inomhus också än vad jag gör. Jag såg nog mer och mer ute och du, du kör lite båda, Uppfattar jag det rätt? Ja, för att jag har ju upptäckt tunnelväxthusets liksom förlovade möjligheter. Ja, just det, Ja, det. Och Jag har ju, till skillnad från dig, så har jag jord i mina bäddar. Du har ju inga bäddar utan odlar mer i, i tråg och krukor och så. Mm, det stämmer. Och här har jag extrema möjligheter att plantera ut saker och ting faktiskt i bäddarna redan i mars. Men då är det ju inte de här värmekrävande sakerna som aubergine, och tomat och gurkor och sånt. Utan då är det ju Nej. Ja, men de här mer bruksgrönsakerna som jag brukar tänka. Det är kål till exempel. Eller det är nästan bara kål. Jag älskar att odla kol. Så att, Vilka sorter av kol planterar du ut så där tidigt? Då? Jo, då, då, min kalender så här på vintern, den börjar ju på julafton. Då sorterar jag fröna. Så Då har jag förberett redan. Alltid julafton. Men du ser, du ju lika sjuk som jag. Ja, med datum. ja. för, att, för då, är det ju, då är det så speciellt. Ungarna är nöjda ett tag med sina julklappar och då blir det som en liten sån där Ja men nu vill jag göra någonting för mig. Nu har jag tagit hand om mycket av maten och det, du vet alla saker som man gör kring Helt julen för väldigt många andra. Men det där med att sortera fröerna det är någonting som jag gör bara för mig. Så då sorterar jag dem och då landar jag en del av dem i den byttan som det står januari på. Och de är mm. väldigt intressanta då. Verkligen. Ja, så att då brukar jag Alltså kanske till och med på nyårsafton eller dagen efter så brukar jag ju så saker och ting. Men då är det de här inomhusgrejerna. Purjolök, kronärtskocka, aubergine, en del paprika. Jag brukar faktiskt också så några eh, fröer av tomat. Alltså de här kruktomaterna. Mm. Typ Vilma, Tiny Tim eller vad de nu mm. heter. Eh, bara för att ha på, på vår veranda då, eller sovrummet. <laughs> för det är så mm. roligt. Men då såg jag också, håll i hatten, eh, savoykål i januari. Den är ganska snabb, eller hur? Den är, då, då såg jag en sort som heter Vårbåte. Ja, oh, den, den har jag också typ odlat. Vårbåte 3. Ja. Den är så himla läcker. Ja. Och, men då såg jag faktiskt bara Ja men du vet man är lockad att så väldigt många frön för man längtar så mycket. <laughs> Vadå? men då brukar har du det jag så. jag har det problemet. Oh, okay. Men jag sår fyra stycken brukar jag så av just den savojkålen och sen sår jag fyra fröer av en tidig spetskål och det brukar vara Early Jersey Wakefield. Har du odlat den? Nej, inte den. Men jag är mest sugen på den där strutiga som du har odlat. Ja, oh, Filderkraut tänker du på. Oh, den, är den, den är supersnygg, men den är inte så tidig. Nej, men det är så den du att, har. Visst är det den som, som är så snygg på, på din bok på framsidan? Va? Det är sant, det är Filderkraut. Jag ska odla mer av den i år. Ja. Lägg det namnet på minnet. Ja, jag ska lägga den på minnet. Men det, det är inte den som du såg nu, alltså, den, den, är, den är för seg? Nej, för att den, den, den är lite seg. precis. Den behöver längre tid på sig i landet. Men till exempel spetskålen Express eller Early Jersey Wakefield, som jag odlar nästan mest för att den, den är så rolig att säga. Ett vackert namn. Så då såg jag den i fönstret. Och Sen så skolar jag om plantorna två gånger. Det är viktigt att jag får upp stora plantor så att jag har liksom ett bra rotsystem. Och sen fram i mars någon gång så brukar det vara soppas varmt i tunnelväxthuset så att jag kan sätta ut plantorna. Har du någon värme där på nätterna? Nej, jag har inte det. Har du dubbla växthus? Jag tycker jag har sett det på de bild att du har ett litet växthus inne i det stora växthuset. Ja, jag har det. Ja, du har det. ja. <laughs> Nästa <laughs> okay. år kanske jag har två två växthus inne, jag vet inte. Men det är ju för att jag ska helt enkelt då ha ett lite drägligare klimat. Men det är bara för salladsbädden. Jaha. Så, ja, det är lite nördigt. Men det är för att jag övervintrar sallat. Än så länge ser den väldigt fin ut. Men vi får återkomma fram i mars-april där. Då vet jag om det har funkat fullt ut. Men kålen där... Får du dem att gå upp i frö då på våren också? Då har jag ätit upp eller, dem långt innan. Ja, du har ätit upp helt? En. Ja. Så det är bara för konsumtion, inte för frö? fröproduktion. Men den här kålen då, det är ganska intressant ändå att du frågar just om värmen för att den har ju odlats inomhus. Så att det är ett ganska stort mm. hopp liksom för att ta det här från tvättstugan och sen rakt ut i, i landet. Men den brukar inte bråka någonting för det eller se ut att må, må dåligt. Men du håller inte på och vänjer dem lite så att du går ut med dem någon, någon timme så här? Och Jättesällan. Ja. Det jag ibland kan göra om jag har plats i varmbänken, det är att jag ställer ut plantorna där så att de får vänja sig lite grann vid ett annat ljus. Och, ja, men att det känns lite mm. annorlunda. Men ofta är det så fullt i varmbänken så det finns inte plats heller. Men är, är du så noga? Ja, alltså när jag ställer ut senare på året. Men, men det, det är ju faktiskt inte mest för kylans skull. Utan det är för det starka ljuset. Det kan döda vilken planta som helst som kommer inifrån. Direkt ut, ställa i gassande sol i maj. Det, det är ingen bra idé. Men, men ja, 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 jag är nog lite feg där. Jag går nog ut med dem med ett varv sedan någon dag och säger hej hej. Men eftersom jag inte sår så mycket inomhus längre utan utav kol och sånt Utan det får ju så Så brukar jag inte behöva tänka på det. Inte med dem i alla fall. Men det kan vara annorlunda också att det i mars kanske är lite... Vad ska man säga? Att det är lite mildare det ljus som finns. Och sen så blir det lite skyddat också i tunnelväxthuset faktiskt. Jo men det skulle jag tro. Alltså, du har ju, då har du två stycken barriärer mot solljuset. Plus att solljuset inte är så skarpt. Så det, det måste bara vara underbart för den där. För att komma ut och få lite mer ljus. Fast där har jag inte två, där har jag inte två barriärer. Utan de sätter jag ut. De sätter jag inte ut i den liksom, minitunneln för där står som sagt ja. X antal mm. hundra plantor sallat och spenat. Utan de får stå um, bara i stora tunneln så att säga. Ja. Och då, vet, då ger den skörd, den savojkålen, i maj. Och ganska tidigt så kan jag utse, om jag har fyra plantor, då kan jag utse två av dem som är skörda blad för blad. Och sen så är det två plantor som får växa till sig fullt till att gå upp liksom i ett, ett fint huvud. När skördar de huvuden ungefär? Ja ah, det är i slutet av maj någon gång där. Och hur, vad ligger det ungefär på för vikt i så fall? Oh, vad kan det vara? Ett och ett halvt kilo. De är ju ganska små ändå. Liksom, så det är inte, men ja, savajkål, den kanske väger ett då. Det tycker jag är viktigt när du sa det här med att du skördar blad för blad. Och sen nu när du berättar hur stora de är. För kanske har man den innebilden när man odlar. Att, att man ska ha de här gigantiska stora huvuden, Men det behöver ju verkligen inte vara så. Utan hellre liksom att man, man får i sig maten på något sätt och med fördel kan man skörda sakerna späda. De brukar ju ofta smaka godast då, tycker jag i alla fall. Och det där är ju så dunderviktigt, tycker jag, tidigt på säsongen. Och jag fick en fråga från en journalist för ett tag sedan då, om någonting som har lyckats med riktigt bra eh, 2016. Och då svarade jag just det, att de här tidiga sådana 2016, det var bara en ren fröjd. Fy fasen var det växte fint. Men många av de sakerna som vi åt då var ju just i det Alltså det späda stadiet. Mm. Det är inte de liksom stora fläskiga grönsakerna utan det är ganska små saker. Mm. Och så lite från varje. Och Just det här med att jag odlar då som kålen, nu stannar jag väldigt länge vid det för jag älskar verkligen den tidiga kålen. Jo, oh, jag vet. Jag vet verkligen det. <laughs> Anledningen till att jag bara odlar fyra plantor savoykål och fyra plantor spetskål, de, de kan stå till exempel i växthuset och få bra fart där. Det är ju att vi inom loppet av några veckor inte hinner äta upp så många. Så att om jag tänker då att från och med maj och så under juni, då kanske vi äter ett kolhuvud per vecka. Och sen i mitten av juni, då är frilandsskördarna redo. Då. Så att då går de där skördarna hand i hand. Så att det är bara för de första, tidiga skördarna, som jag odlar de här riktigt tidiga kålhuvudena. Vad gott det låter. Jag blir sugen. Eller hur? Ja. Jag, jag vet ju, när du gör dina sådder så börjar du planera för maten. Redan. Ja, det, alltså redan ja. när du petar ner fröerna. Berätta, vad, vad står på matsedeln då, 2017? Alltså jag är så, alltså jag lyckades göra, för första gången, världens godaste salsa verde. Och det, det är ju en sån här mexikansk kall sås man gör på tomatillo, lök, chili, lime och koriander. Och den var så god, jag kunde liksom inte sluta äta. Så, så nästa år så är det väldigt, väldigt mycket koriander. Och det är bara jag som äter det i familjen, men jag tänker verkligen unna mig att få göra den där såsen och bara sitta och njuta av den. Men Tomatillo då? Tomatillo, ja, och det räcker med tre, fyra planter uppe på takfarmen så har vi några kilo sådana frukter. Och lagra kan man göra dem länge också. Jag har ju faktiskt fortfarande nu, efter jul, så är det några frukter som ligger här och ser fräscha ut i fönstret. Men eh, annars är jag sugen på nu de här vintersodden som ska sås i, i växthuset. Jag såg ju både förkultivering, alltså små planter som ska planteras ut och så har jag mina konsumtionssådder som jag sår i backar. Där är jag extra nyfiken på, på att så mycket spenat. För det, det fick vi liksom inte någon förra året. Så det vill vi ha mycket utav. Och sen eh, lite olika salladsorter som jag ska experimentera med. Jag ska så den här Little Gem som många tycker är så himla god. Jag tänker på när du säger konsumtionssodder så då visst förstår jag det rätt som att det är att du strösslar ut jättemånga fröer på en ganska begränsad yta, till exempel i en back eller ett tråg. Det får komma upp och sen så skördar ni direkt från det tråget. Det stämmer bra. Vi skördar då i, i april, maj och juni från de backarna och sen lyfter vi ut dem från växthusen. Det är dags att plocka in tomat och chiliplantorna och så får de stå ut en månad till som vi skördar från och sen åker de i komposten. Vår podcast på Odlar emellan sponsras av ett gäng olika företag och i det här avsnittet så sponsras vi bland annat av Impecta Fröhandel din naturliga frökälla och Impecta är ju ett företag som har sålt frön väldigt väldigt länge och deras frökatalog är den som oftast kommer först också redan innan jul och jag antar att du redan har bläddrat i din Sara den är välbläddrad, inte bara av mig utan också min äldsta son har vikt kanter i katalogen för att visa tydligt vilka preferenser han har. Jag tänker ja. att det är ganska många som faktiskt inte vet om, jag får i alla fall många frågor om det, vad jag köper fröer. Och det är många ja. som inte tänker på kanske att möjligheten finns just att köpa via nätet. Möter du det också? Ja, jag får också ganska många sådana frågor. Och, och Det är lite som att människor kanske har glömt bort att internet finns. Och vi har haft internet sedan 1998 och nu på senare år så är det ju fantastiskt mycket enklare också att beställa och det man hittar på Facebook och allt möjligt. Så liksom. Det är lätt att hitta frön på nätet och det är bara skriva in impacta.se så kommer man dit. Och skulle det vara så att man vill ha den här analoga känslan av att få tumma på ett papper, då kan man väl beställa frökatalogen där. Och vår nästa sponsor är Jordnära tunnelväxthus. De säljer svensktillverkade tunnelväxthus i en massa olika storlekar. Och dessutom så säljer Jordnära en hel drös med praktiska odlingstillbehör som passar då både för tunnelväxthus och för vanliga växthus och odling i största allmänhet. Läs gärna mer om produkterna på tunnelväxthus.se. Då hade vi ju tänkt här Johannes att vi skulle bolla lite frågor som vi har stött på i sociala medier. Det är ju alltid kul. Och de droppas på en mängd olika platser. Men du hittade tillbaka till det som du hade tänkt, eller hur? Ja, och det är en ständigt aktuell fråga. Alltså... Jag har haft den så många gånger. Jag har den inte längre. Jag vet precis vad jag ska göra. tänker inte jag avslöja just nu, utan vi ska prata om det. Och det är, hur motverkar man plantor att bli gängliga, rangliga, långa och bara vika sig? Hur får man plantor att bli kompakta? Ah, jag misstänker att frågeställaren tänker sig de här plantorna som syns, inte, inte alltid på min egen blogg, på andras bloggar och i så här växtkataloger och så. De här som ofta brukar kallas för de knubbiga plantorna. Ja. Nu mm. får man tänka på att en del sådana här grejer i växtkataloger och i så här proffsväxthus och så här eh, proffsodlare, där kanske man till och med använder stråförkortningsmedel. Alltså ett medel som håller plantorna nere på kemisk mm -hmm. väg. Så man ska inte... Ja, det har jag Fasten sett på såna här klockmalvor till exempel. Det är fuskigt. Det är ungefär som doping. Man får ju skapligt dåligt samvete när man ser sådana plantor. Men sen finns det ju de här lite mer naturliga. Och det är ju vi som har kommit på det här med att vi orkar inte ha gängliga plantor. Eh, så vi använder växtbelysning. Eller sår lite senare. Det finns ju det här gänget med människor som har som, sån som, som odlar odlariver så de börjar så tomater i januari. Och då brukar det bli gängliga plantor hur man än gör om man inte har belysning. Alltså nu så ju jag själv tomater i januari. <gör> <gör> men, <har> jag sagt. <gör> men, men jag, brukar, jag såg ju de här små kruktomaterna som inte sällar sig i den skalan. Så att de, de håller sig knubbiga och fina faktiskt. Jo men jag, jag håller verkligen med om att det här med ljuset är så himla viktigt. Och Här tycker inte jag att man ska tänka att, att det bara är för typ liksom proffsodlare eller så. Utan också verkligen någonting som vi amatörodlare har jättestor nytta av. För att om man bara investerar lite grann i bra lysrör eller någon liten odlingsstation eller någonting. där det finns ett ljus som också är ganska nära plantorna, så vinner man så himla mycket i liksom hur plantorna mår och hur mycket de levererar. och så Så det är verkligen, verkligen värda kronor att investera tycker jag. Ja, och det är det. Och där gäller det att inte köpa kanske allra dyraste. Utan det går faktiskt att lyckas väldigt bra med vanliga kallvita lysrör och en armatur från någon vanlig sån här vad ska man säga, bygga, bygga för. Men, men för mig, jag känner ju att det är... Mitt odlande går in i ett skede där jag skulle kunna säga före ljuset och efter ljuset. Att efter jag började med växtbelysning så har jag Dels utvecklat mitt väldigt mycket, fått finare planter men också fått chansen att kunna pröva fler växter som har lång utvecklingstid tack vare att det haft ljus. Så att då kan du så tidigare, till exempel chili och andra grejer då, redan innan ja. årsskiftet när ljuset ja, finns... ute är så himla mörkt då? Ja, för det, det finns ingen chans att så grejer i december. Och är utan växtbelysning. Jag menar, man får inte glömma bort att växternas huvudsakliga mat, förutom vatten och näring, är ju faktiskt ljuset och jobba med fotosyntesen. Har vi bara en timmes ljus, om vi har tur, om det inte är molnet ute, i december, så kommer inte växterna att överleva. Detsamma är ju om man ska övervintra växter, som till exempel tomater, och kunna ta sticklingar nästa år, så behöver man ju i december, ja, i kanske halva januari också, ge dem extra ljus för att de inte ska dö bort. Det är ju ganska intressant ändå, tycker jag, att se en sådd som görs när ljuset inte är tillräckligt och hur den beter sig. Just den ja, liksom, här långa, långa delen av skälken som står helt utan blad. Och så kommer det några små ynkliga blad och så en jättelång skälkdel igen. Och så börjar den svajande svänga sig mot ljuskällan som kanske mm. är då solen utanför fönstret. Och hur alla i sådden drar åt precis samma håll. Mm. Och blir den där för lång, då lägger den sig ner plötsligt, eller knäcks, eller den bara mm. mår inte bra. Och Då brukar det ju trilla in en del frågor. Då, men vad, vad är det som är, är problemet? Kan jag plantera ner dem djupare? Och en hel del grönsaker går inte att plantera djupare. Nej, eh. alla är inte som tomat till exempel. Men en nybörjarreaktion som jag tror jag gjorde när, när de blev sådär gängliga, det var att jag öste på med gödselvatten och så blev de ännu längre. Liksom. För jag trodde att det var det som var problemet. Men det är ljuset, alltså, bra ljus. Det är det som är så härligt när man, när man odlar så här utomhus när det är kallt som både du och jag gör med vintersådd eller din salladsbädd. Det är att ljuset där ute från solen i ett växthus, det är ju så mycket mer energi i än om det står i ett fönster med solljus på. Det går liksom inte att jämföra. De första åren som jag odlade i tunnelväxthusen så var det en jätte upplevelse och förstå det, hur mycket ljus ändå finns utomhus ganska tidigt på våren men som inte når in. Trots att ja. jag har plantorna i liksom finaste, finaste söderfönster. Eller det, ja men det är så ljust och fint, men ändå så hindras liksom så mycket av ljuset att ta sig in. och här ute, ja. Jag sitter faktiskt i tunnelväxthuset nu och pratar med dig. och Då är det ändå liksom ljust och fint, men skulle jag gå in så är det liksom, ja men då, då har en del av det kapats bort. och Det är klart att mm. det kommer ju inte växterna till gang då. Men det gör ju inte det. Och det jag tycker det är ett slående exempel, det är att kolla på de här små kruktomaterna, Tiny Tim, att i vårt österfönster där vi ändå har sju timmar sol per dag, där blir de 1,30 höga. Står de utomhus så blir de inte högre än 40 centimeter. Och det är ljusets förtjänst. Det här är så intressant tycker jag, när du som har odlat så väldigt länge, jag har inte gjort fullt lika många säsonger men ändå på de säsongerna, gjort de här iakttagelserna om hur olika plantorna beter sig när de växer på olika platser och också olika tider på året. Och jag tänker just en sådd kan ju se väldigt olika ut. En kolplanta till exempel, om den sås inomhus och kommer upp en bit också under extra belysning, så ser den annorlunda ut än om jag har dragit upp plantan till exempel i tunnelväxthuset i befintligt ljus. Så tycker jag alltid att plantorna som som sås och dras upp utomhus blir finare på något sätt. Kan du hålla med om det? Ja, det tycker jag. De, blir liksom, de får en härligare färg, en mer naturlig färg. De ser friskare ut på något sätt tycker jag. Ja, de ser friskare ut. Och, och sen det här med- som du gör med kolen- där när du planterar ut i mars. Det, det som är så grymt då, den årstiden är att det är perfekt ljus. Det är kanske den intervallen utav ljus, mellan, alltså mörkt och ljust som det är i odlingssäsongen i Europa. Plus att Inga skadedjur har vaknat. Det är det som är det himla fina med att odla just kol så tidigt. Ja. Men där vill jag också knyta an till växtbelysningen för det hade aldrig varit möjligt för mig att dra upp de plantorna inomhus i januari om jag inte hade haft just en extra belysning. Nej, Nej det är sant. Jag blir lite nyfiken på när du pratar om, om pris och så på um, inomhusbelysning för att jag vet att en del knorrar ändå tycker att det är mycket att betala. Mm. 400 spänn för en, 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 en lysrörspryl till mm. exempel. Nu köpte jag en ny som hade en väldigt stor liksom vinkel som, som spreds <laughs> över ett stort område. Den kostar 900 mm. spänn. Eh, och det tyckte jag var helt okej. Okay. Alltså, vil, vilket prisintervall ligger du emellan när du köper Oj. lysrör? Jag har så. ju testat att köpa lite olika. Jag kör ju både med lågenergilampor och, och i armaturer som är så här custombyggda utav en chiliodlare i Sverige som är väldigt duktig på det. Och där är det ju två stycken lågenergilampor som sitter i dem på vardera 45 watt. Så det täcker in liksom en kvadratmeter. Och sen kör jag med de här T5-rörerna som finns ute i trädgårdshandeln. Som, är, som redan sitter i armaturer och med små kedjor där man inte behöver borra i taket utan man kan sätta dem dels under borden brukar vi använda dem. Om, om man vill ha två våningar. Eller också så följer det med en metallställning där man kan hänga dem i små kedjor. Och jag tycker de är suveräna. För de är så lätta liksom att ta fram och sen ta bort liksom när, när inomhusodlandet är över. Och sen såklart de här vanliga lysrörsarmaturerna. Och när vi inredde den här takfarmenkällaren där vi drar upp 200 plantor till takfarmen av kilo tomat Då lyckades Kristoffer hitta så armaturer för, som var sprillans nya för 149 kronor styck och sen kostar lysrören 29 kronor styck. Och det är det vi kör med där i källaren. Och så råkar ju han vara elektriker så han är duktig på att bygga ihop allting. En ytterst bra kombination! <laughs> ja, <laughs> verkligen! Men du, då kommer vi till den väldigt kuluriga frågan som är liksom en följdfråga till den första frågan som vi fick. Nämligen, hur länge ska ljuset vara igång? Hur kör du? Mm, det är en vanlig fråga. Ja, jag kör ju mellan 12 till 14 timmar med ljuset på och sen är det mörkt resten av tiden. Vad gör du? Har du samma intervall? Ja det är samma här. Så att jag har kopplat mina små lysrörsprylar och så till en timer. Och där är det ställt om det är då mellan sju på morgonen tror jag och nio på kvällen. eller mm. något sånt där. Så att, och då har jag tänkt just precis så sådär att det, att det är när, när ljuset slår av eller på då är det becksvart liksom, mm. eh, utomhus. Så att det finns inte liksom någon liten mellanperiod där? Ja, man följer ju men det, det är väl smart att göra. Jag råkar ju, ju odla chili i sovrummet ett år och det blir lite tokigt för, för en Grön då, när hon skulle ha sovmorgon och jag är med Klockan sju på morgonen så drar det igång massor med liksom lysrör på en byrå. Det är inte så jättetrevligt att vakna med. Så tänk på att ni har det på undan skymt ställen. Det är enklast för husfridens skull. Ja, men det är ju det där med, eftersom jag sa, med mina försådder som står på verandan där vi också har vårt sovrum då. Och då är det är lite svårt att motivera det liksom, när det går igång fyra lysrör klockan sju på morgonen och man, ja men du, det är väl inte så, var inte så pjoskig. <laughs> Tänk på maten! Ja, och jag har kommit hem efter någon helg när jag varit borta liksom och, och, och jobbat och så ser jag att kontakten är urdragen. Hm, de har haft det skönt här i två dygn utan belysning. De har liksom glömt bort mina plantor. Ja. Vad, vad händer då med själva plantan? Apropå vad vi just pratade om med, med vikten av växtbelysning och så. Jag tror inte att det är så farligt om det händer någon enstaka gång. Men börjar man rucka med cyklerna så där så tror jag att de blir ganska stressade. Det finns en annan sak också att råkar man så för tidigt om man har växtbelysning så det är ju samma där att ju varmare man har i ett rum ju snabbare växer plantorna. Så vill man liksom bromsa in plantorna så, så, som man ofta vill efter man har dragit upp dem och planterat om dem en eller två gånger som chili. Då vill man inte ha dem i 24 grader om man har inomhus utan kanske mer i 17-18 grader. Och då är det smidigt att ha växtbelysning i en källare eller ett utrymme som är lite svalare. Som du har den framhallen, brukar kalla den för va? Yes. Som jag saknar i här lägenheten, som jag är skapligt en på att du har. En framhall eller en källare som är, har lite lägre temperatur för då bromsar man ju också. Där, där finns det också en faktor för att ljuset i kombination med lite kyla gör att de inte blir så gängliga. Ofta är det kanske så, och framförallt för den som, som inleder sin odlarkarriär, att man tänker att man generellt sett gör växterna en tjänst genom att ställa dem lite varmt och mysigt. Men det är en bra sak att komma ihåg att, att ju varmare de står desto ljusare måste det också vara så att mm. de kan... Alltså att det blir en bra kombination där. Men det allra bästa är om man kan ha dem lite svalt. För det är ju ändå en ganska lång period som de ska stå inne innan de kan komma ut. Ja verkligen och speciellt för ivriga odlare eh, som både du och jag tillhör, eller har tillhört i alla fall så behöver man ju tänka på det ännu mer. När man Men råkar du, så Men du saker. är väl ändå en ganska ivrig odlare fortfarande? Jo det är jag. Jag är väl bara så jag är så van att misslyckas nu för tiden, så jag blir inte så bedrövad längre. Det kanske är på Instagram och andra sociala flöden så ser det väl antagligen ut som både du och jag är såhär superlyckade med det vi odlar, men det ligger väldigt mycket misslyckanden och mycket kastade planter bakom för att få det här resultatet som vi faktiskt lyckas med då.